Anders skriver så här, 20 år. Jag och många av mina kompisar jobbar nu på bemanningsföretag med sjukt dåliga villkor där cheferna bestämmer allt och vi vet inte ens om vi får jobba nästa dag. Facket har svikt oss för länge sedan. Vad vill ni göra för oss? Och så en liten fråga till. Han skriver så här. Som egenföretagare är mitt stora problem, alltså en annan som skriver, mitt stora problem inte skatt utan otrygghet. Hur ska vi unga egenföretagare integreras också i välfärden? Har vi stoppa bemanningsföretagen? Nej, det vill vi inte. Jag vill bara, det var en slentrianmässig synpunkt det där att jag bara sitter och pratar om motståndarna. Så är det inte. Däremot måste man väl ställa allt i relation ibland. Men nej, vi vill inte stoppa bemanningsföretagen. Men det finns regler i arbetsrätten som har urholkats. Och som handlar om att den här till exempel återanställningsrätten som man har, att en del företaget har kommit runt den genom att plocka in bemanningsföretag istället. Det tycker jag drar ner också bemanningsföretagens rykte, för de behövs verkligen på arbetsmarknaden. Och det ska begränsas, tycker du, den möjligheten? Ja, om man inte lyckas med det avtal så tycker jag vi måste titta på arbetsrätten. Det måste vara ordning och reda också på arbetsmarknaden, inte bara i klassrummen. Om